Då är original 100 kubikmotorn på och den bör kunna starta nu. Men jag är inte helt klar än. Jag måste fortfarande byta här uppe vid styret och vajen och sånt där, vet, för bakbromsen. Men startmässigt så ska den starta nu, hoppas jag. Vi får se vad som sker eller inte sker. Au! Han ville nästan starta där. Det är dryga, jag har inte sugit till vakuumslangen. Den är så dryg att komma åt. Eller? Nöta lite till. Måste ta en paus. Jag skäms nästan av att säga det här, men jag gjorde ett rookie misstag så som jag tjatar på alla att inte glömma. Jordningen till motorn. Jag har inte startmotor på den här. Därav har jag inte de kontakterna inkopplade. Motorn har dålig jord mot ramen där tändspolen sitter. Så att jag undrar om det är det som gör att jag inte vill starta ordentligt. Så att jag har gjort en jordkabel. Så jag ska montera nu, så får vi se om den startar efter det. Nästan lite skämmigt. Försök nummer två nu då. Nope. Ska felsöka lite mer. Okej. Det har gett mig mer problem än jag hade räknat med nu. För jag saknade gnista. Jag fick en gnista. Sen försvann den. Ingen gnista whatsoever. Det är väldigt konstigt. För när jag hämtade hem 100 kubikan. Han startar ju. Inga problem alls. Så plockade jag isär det. Och sen har jag legat här på golvet i några månader. Utan att jag rört det överhuvudtaget. Men ändå ingen gnista. Så, ja, jag börjar felsöka, mäta motstånd i saker och ting. Märker att tändspolen har lite för lågt motståndsvärde. Men den tändspolen fungerar ju på MVT premiumtändsystemet på den motorn. Alltså testarossa motorn, den startar ju på den. Men jag provar byta till tändspolen som satt på den här original. Ingen gnista. Letar upp en annan tändspole i mina hyllor där borta. Och den visar ännu bättre värde. Ingen gnista. Monterar en sprillans ny tändspole. Ingen gnista. Så suck. Ja, ja. Då problemet CD-in. Som är här. Eller tändplattan. Ska se, som är den där.
Och problemet, se om ni kan hänga med här nu. Det här är en tändplatta till nyare Aerox. Det ser man på att det är 2 stycken kablar till pickuppen och spolarna är små. Den här har den där stora CD-in. Den här tändplattan är till äldre Aerox. Så det är mycket färre spolar, men lite större. Bara en kabel till pickuppen. Den här, original till Aerox 100, är 2 kablar till pickuppen. Precis som nyare har. Men de där spolarna är som gamla. Så en liten blandning av de här 2 i den. Så det gav mig ännu mer huvudbry. Den här är original CD inte Aerox 100. Och den kan jag inte koppla in på den här som ska använda stor CD. Eftersom det inte är samma kontakt. Jag vet inte vart alla färgerna ska gå. Plus att den har en döda kabel. Det har inte 50 kubiks är också den här med sådana stor CD. Så, hur löste jag det här? Ja, jag provade helt enkelt att montera en sån här äldre tändplatta på här på. För det är samma diameter. Och svänghjulet, det här är 50 kubik gamla. Den passade perfekt över den. Vänta, nej, jag tror det är nya. Ja, katter där. Så jag tog den gamla tändplattan från Aerox 50 kubik, alltså äldre tändsystemet. Monterade på här. Så att jag då kunde montera gamla typen av CD. Sen är det Aerox 100 kubik svänghjul. Det funkade inte med 50 kubik svänghjulet, för det är mycket större kona här. Och hurra, jag fick gnista. Tack och lov, så CD-in eller statorn är dålig. Jag misstänker CD-in, men får jag aldrig veta. Om jag inte nu använder den här till något i framtiden. Så han startar nu, tack och lov. Jag har felsökt i 4 timmar, så att vi ska få se när jag startar nu. Som ni ser, den startar. We'll be right back.
Den är redan på sitt nedersta läge och han bluddrar satan på halvgas. Jag ska se om jag hittar någon annan trottenål som är lite tjockare. Jag har ett gäng liggandes. Så där, det satt ett 110 huvudmunstycke i, nu sitter ett 102. Lågfarten låg på 40, det var inte onödigt lågt eller onödigt högt, så jag ändrade bara till ett 38 för att få ett originalmunstycke och slippa kinamunstycken. Och sen bytte jag till en tjockare trottelnål och vi får hoppas att det funkar tillräckligt. Han bluddrar fortfarande halvgas och fullgas, så att jag ska prova att sänka nålen ett snäpp och gå ner i huvudmunstycket ett snäpp. Lågfarten kändes okej, han var stabil. Vi kan justera den sen och köra finjustering. Jag gick inte sänka den här mer. Jag ska se om jag hittar ett ännu grövre noll. För tjock trottelnål nu. Yeah.
Eller kanske inte. Vi tar en provtur, se hur det går. Mindre huvudmunstycke, sänka nålen. Han kanske tvekar lite på en fjärdedels. Jag frågar om man ska höja lågfarten också. Kanske till 42, 45. Vi provar och ser. Ska vi se om jag kommer ihåg rätt här nu. Lågfart 45, huvudmunstycke 92 och jag byter till en ännu grövre nål. Den här kicken är dålig. Glömde jag spänna bromsen? Ja, ja. Kanske börjar motra lite lättare vikter också. Jag ska prova mot det lite lättare vikter. Rejält förra året. Jag måste vara lite extra snäll mot honom. Eller? Lättare vikter. Sen det blir då mer varv igen.
Det satt 4,5 grams vikter i. Nu har jag satt i 4 gram. Då ser ni, det blir någon rappare maskin av det. Nej. Tyvärr då kom den där, klassiskt. Den hade 20% kvar när jag startade den. Jag filmade i 30 sekunder, så kommer det pip pip, död. Det är klassiskt med min GoPro, jag vet inte varför han gör så. 20% sen tvärdör han. Så tyvärr fick ni inte se körningen. Men har varit mycket mycket rappare med, vad sa jag, 4 grams vikter. Jag tror att till och med behöver gå upp till 3,5 grams vikter. Och under den testkörningen som ni missade här nu, han bluddrade fortfarande på full gas. Jag tror jag hade 92 munstycke, eller om det var 95, men skitsamma. Och lågfarten, kanske lite för snålt, eller om det bluddrade, jag kommer inte riktigt ihåg. För han misstände en jävla massa när man rappade lite snabbt med gasen. Så jag bestyckade ner huvudmunstycket till 88. Och jag tror jag satte tillbaks 40 lågfartsmunstycke. Jag hade 38 innan, men att det missminner mig helt galet. Han var lite stabilare på tomgång, men han misstände fortfarande. Så jag tror han måste ha mer soppa på lågfarten. Så jag tänkte jag slänger hit 50 i storlek i lågfartsmunstycke. Och sen fick jag ett annat problem. Jag gick ut i stora vägen, körde full gas länge. Ja, länge. Det var det kanske full gas i 25 sekunder. Jag kom upp i cirka 85-90. Och sen tvärdör han. Och ja, inte att han nyper, vilket jag trodde först. Men det klassiska. Han tömmer flottören. Det rinner inte tillräckligt fort. Och den här är ju omodifierad. Det är originalflödet här. Så den måste jag också modifiera. Och sen en annan grej. Jag var till Eskilstuna då och träffade William. Han var så grymt schysst och gav mig 30 mm förgasarhus. Även här är en Kina förgasare. Men hans hoj har fungerat med den här. Om vi jämför med min Kina förgasare, den inte vill fungera överhuvudtaget. Så att jag tar alla delar och sätter i den här. Och så får vi se hur jag kan labba och få det fungera. Så tack så jävla mycket William, och tack för resten av delarna jag fick av dig. Han hade mycket grejer han kunde skänka, så att det är grymt att du ville göra det. Tack William. Så. Båda de här ska jag borra ur nu så jag kan få bättre flöde till soppan. Få bättre flöde till soppan så att den inte dör efter en stunds full gas. Och förhoppningsvis så gör det inte det. Det är farligt när det blir akut soppabrist på höga varv full gas. För då genereras det mest värme och bensinkyler. Och tar bensinen tvärslut. Ingen smörjning, ingen kylning. Den kan nypa sig rejält om man har otur. Jag tror jag klarar mig rätt så bra, för han startar och går precis som vanligt. Men det kan gå till helvete. Men nu ska jag borra dem där lite och modifiera så att de får bättre flöde till flottören helt enkelt.
där. Då är, säger man, flödesförbättringen klar. Och ni har sett mig göra flera gånger. Många har frågat vad jag använder för storlekar. Den här borren som går in här använder jag faktiskt 4 mm borr. Och då kör jag hela vägen tills jag ser att han syns här nere. Sen inte större, för då tror jag att då blir det hål ut till porten där. Jag har lyckats med det förut och det var inget roligt. Och hålet ned där plus de där körde jag med 3 mm borr. Jag tror inte det går att köra större än 3 mm. För om man mäter på flottörnålen så är den 4 mm totalt. 3,5 det kanske går. Men 3 mm känns lite stabilare. Jag tror original är typ 2-2,5. Jättelitet. Så att det bör förbättra flödet tillräckligt. Så med det. Så är det dags för mig att avrunda det här avsnittet nu. Och det har gått bra i alla fall. Han funkar. Han går stabilt. Och nästa avsnitt blir det fortsättning av justering av förgasaren. Och då får vi se om jag kanske besiktar den i det avsnittet. Eller i det avsnittet. Det får vi se. Vi får se när jag får besiktningstid. Det kan vara lite lurigt med besiktningstider för motorcykel. Och nästa fredag blir det tyvärr inget avsnitt. Så att ni får tyvärr vänta i 2 veckor till nästa avsnitt. Och det gamla vanliga. Stötta mig gärna på Patreon. Och prenumerera för dig som inte har gjort det. Och sen, som sagt, det här är en byggserie. Det finns flera avsnitt att kolla på. För er som är, om det är första gången ni ser mig här nu på YouTube. Och mina merch har jag så. Nej, inte den här gången. Men jag har egna merch där ni kan köpa lite kläder jag har designat. Både t-shirt, tjocktröjor och en keps. Jag använder kepsen själv väldigt ofta. Och det viktigaste, tummen upp. Gör det! Så syns vi om 2 veckor. Ha det så bra!